Du måste också konfigurera uppringningsprogrammet så att det fungerar. I det här fallet hade vi ju config.ppp. Du kanske har någonting annat. Då ställer jag in på vilken port jag har mitt modem. Och det brukar ju vara modemporten. Jag kan ställa in efter hur lång tid som modemet automatiskt kopplar ner mig efter jag har varit inaktiv. Det vill säga, om jag har kopplat upp mig mot internet och går därifrån och tar en kopp kaffe, så drar inte telefonräkningen iväg. Och det finns en del andra saker här. Terminal window. Då kan jag logga in helt manuellt. Vi går in på config här. Då får jag upp hur snabbt jag vill att modemet ska gå. Det ställer jag in på så snabbt som möjligt, som mitt modem klarar av. Jag ställer in vilket telefonnummer som modemet ska ringa upp och om det är någonting som ska skickas iväg till modemet först. Sen har vi någonting intressant här, Connect Script, det som gör att allting sker automatiskt. Och då följer programmet de kommandon som den får ifrån servern som du ringer upp. Den skickar ut en fråga om username. Då skickar den iväg den här strängen som du har skrivit i med en rad brytning. Och sen frågar datorn efter password och då skickar iväg ditt lösenord med en radbrytning. Sen väntar den efter vilken typ av uppkoppling du ska, om det ska vara PPP eller SLIP. Och sen är det bara att trycka på open så ringer modemet upp.